Vad håller du på med? Ja, förlåt, jag tappade pärmen. Min pärm är mina planer. Du ska vara försiktig med den. Fick det grejer? Ja. Dillavanger. Dillavanger, var fan är det någonstans? Ja, jag klev precis av flyget. Ich am Straße. Hur gick det med Dillavanger? Han var på väg. Vi gör någonting vettigt för mig. Alltså lås här. Sätt dig. Lyssna. Sätt dig ner. Klas, du vet vad för här, eller hur? Han måste få reda på operationen precis innan. Men han behöver nu mer tid. Du får ingen mer tid. Det var din sista chans, du får klä ut den. Det enda jag vill ha från dig är din polisbricka och pistol. Nu. Dillavanger är här. Jag tar av dig skorna. Jawohl! Tog flera tid. Ja, men nu är jag här. Är vi redo att börja? Okej. Dillavanger, min kära vän. Det kommer inte funka med bara oss två. Vi behöver en tredje part i hela operationsplanen. Som vi kan läsa om här. King of Nature, som är målet för våran världsherraväldeplan. Jag har under noga undersökningar och liknande kommit fram till att det inte funkar med två människor. Att skjutvapen överhuvudtaget biter inte på honom. Det behövs mänsklig kraft för att brotta ner honom. Det är därför så vi behöver en tredje man i den här operationen. Ah, det löser sig fördant. Jag ger dig en chans att hitta en tredje person. Men ni har ju mig. Som sagt, vi behöver en person. Jag vill att du hittar någon till man. Jawohl! Jag vet det perfekta stället för att hitta unga medhjälpare. Här är du, Daniel. Du glömde din jacka. Dankeschön. Rör inte. Allt, tack. Tack. Sätt på notan. Guten Tag. Varför ser du så tjejset ut? Skiter det då? Det är någonting med en kvinna. Jag vet, jag känner igen det. Det är det jag är bäst på. Det är det bästa med Sverige. Jag ser fram emot det varje gång jag kommer hit. Så du kommer hit för tjejer? Nej. Jag jobbar också. Kul att någon gör. Jobbar du inte? Va? Men du, jag kan ordna ett jobb åt dig. Du kan få jobba med mig. Med oss. Vadå för jobb? Nej. Va? Jag är en superbövitch. Va? En superskurk. Ja, men lägg av. Nej, det är sant. Jag lovar. Vet du vem superskurken Gustav är? Ja, han försökte bygga koncentrationsläger i norrländska skogarna. Ja. Vad är det sant? Ja, det är sant. Jag lovar. Vet du,
Du verkar vara en schysst krabbo och jag kan lita på det, känns det så. Jag ska träffa honom imorgon. Vill du följa med? Ja, ja men absolut. Papirbitte! Snäll! Danke schön. Jag möter mig på den här adressen imorgon klockan 9. Eller någonting. Hej då. Tja Gustav, vad håller du på med? Tja Klas, jag sitter och kollar i skolkatalogen. Vad kollar du på? Annette, hon är så jävla hit. Ja, hon är med. Så såg du henne idag i skolan? Vadå? Alltså, du kan inte tycka hon är helt också. Det är ju jag som tycker det. Det är ju den här vänskapsgrejen går ut på. Jo, men alltså, jag och Annette, vi har träffats typ. Vadå? Du har inte sagt något ens om du tar taget. Alltså, man kan inte ens vara kär i samma person. Det blir bara jättekonstigt. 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 Vem är du? Alltså, vi möttes på puben igår. Kommer du inte ihåg? Jag menar, du drack mycket, men du kommer ihåg lite och du gav mig den här lappen med adress. Och sånt vårt jobb. Ja, jag borde inte dricka så mycket. Jag känner knappt igen dig. Kom, kom ut med. Du nämnde ditt söta lilla hälfte. Alltså, Micke Gullberg. Hej Micke. Chefan. God dag. Jag hörde att jag skulle jobba hos er. Micke. Som vi båda vet och kan enas om så är jag en väldigt känd superskurk här. Och det krävs en del kriterier för att få vara med mig och mitt sällskap. Så jag måste ha en del kriterier från dig. Vad har du gjort för någonting? Alltså, jag är riktigt skitdelak. Verkligen. Jo, det är så att jag går i årligen på de här superskurkmötena i Kansas. Så jag har under de 15 år jag varit medlem så har jag aldrig sett det där. Så, ja. Nej, men alltså, jag är ju inte riktigt superskurk. Bara en hel buse liksom. Ja, han är okej, Gurish. Han är krass. Nåväl. Mm. Välkommen ner. Tack så mycket. Men vad är det egentligen vi ska göra? Det är något storartat, men det kan jag tyvärr inte säga. Jag har en tid hos gynekologen. Ni får gå. Nu du, Micke, ska jag visa dig de bästa glädjestickorna i stan. Hörru. Ja? Var inte det där Klas? Klas vem? Klas Grill. Du menar väl Klas Grillkorv? Hallå, det är Konrad. Tjena. Ja, alltså vi såg Klas Grill tillsammans med han Drillevangen, vet du. Har ni sett Klas Grill med den tyska superskurken? Är du säker på det? Nej, okej, det här går inte. Du får ta in honom, okej? Okay? Ja, jättebra jobbat, Lee. Jättebra. Vanger över alla, över alla. Ja.
med här, Grill. Chefen vill snacka med dig. Kom igen nu. Kom igen nu. Chefen, kom igen nu.